What's up everybody? Nej, jag skojar bara. Välkomna. Det här är första dagen. Tänkte jag säga, det är inte alls. Första veckan som jag jobbar efter semestern. Och ja, det har väl varit lite blandade känslor som alltid efter semestern. Man tycker att ja, det skulle vara skönt med en vecka till och så vidare. Men samtidigt så är det rätt så skönt att bara jobba också och få rutin i vardagen. Det är klart att kunde man vara ledig längre så hade det väl varit nice. Men nej, det var helt okej att börja jobba. Imorgon är fredag. Då tänkte jag att jag ska göra en grej som jag har velat länge, och det är att cirkulera runt en skorsten vid jobbet. En stor... Här har vi den berömda skorstenen som jag länge har velat köra drönaren runt. Jag har inte vågat riktigt. Alltså det är ingen liten skorsten, utan det är en 80 meters betongskorsten från ett värmeverk. Som jag har länge velat köra upp drönaren till. Jag har hållit på i 2 dagar nu. Första dagen kom jag halvvägs. Så. Fan vad häftigt mycket. Nu kör vi. Åh, den är stabil alltså. Kolla här då. Ja. Nu är vi iväg, Nicke. Mm. Jag vet inte. Vågar vi det? Ja, vi vågar. Hela nej. Uff. Nu är jag 21 meter upp. Ja, vi vågar, Nicke. Nej, jag vågar inte. Det är min skorsten. Niklas, kom igen nu. Vi måste pusha dig mer. Ja. Kom igen nu. Nej, jag vågar inte. Nu kör vi. Jag vågar inte. Andra dagen var jag i alla fall framme nu. Vi går upp på 30 meter. Ja, vad sa vi att vi trodde att vi hade toppen igår, va? Det var väl 60 typ. Ja. Ja, nu får vi. Ja. Hela vägen. Gör vi det. Hela vägen. Ja. Bra, Nicke. 30 meter ingenting. 100. Nej, 30 meter. Får gå upp lite mer här. Ja. Fan vad schysst. Där är det ju. Ja. Kolla. Ser du det? Det är klart. Nu är det då. 65 meter. Mm. Det är långt där det. Ja, man kan tro det. Är det borta vid skorstenen? Ja. Där ser vi inte. Men den är uppe vid månen där. Ja, där. Ser man bilden också live nu? Ja. Vad händer om jag trycker här? Ja. Ja, men det var första steget. Ska du runt den nu då? Nej, jag väntar lite och runda här. Kolla ner hur det ser ut. Jag fixar den då. Coolt alltså. Med drönaren till skorstenen där. Så imorgon, fredag, får vi se om jag vågar att köra en circulation. Cirkulera kring den och se hur det blir. Och även kanske någon åka över sån här när man filmar neråt. Men då måste man vara rätt högt upp i och med att den är säkert 80 meter. Och får man väl upp 100-120. Men det blir lite coolt. Jag kommer nu visa i den här filmen. Jag vet inte än om jag vågar. Jag kör eftermiddag här om kör en sån här liten... vad heter det nu då? En orbit runt, helst runt toppen, men vi får se, kanske. Nej, det blev ingenting. Jag för mig att det var något med vädret som ställde till det där på runt lunch eftermiddagen. Det kan vara att jag fegade ur, men jag tror inte det. Jag tror att det hade med vädret att göra. Men vi gör ett nytt försök idag. Och det är en vecka senare nu. Så att
Jag har tränat lite grann på andra grejer, men det är klart vi fixar det där. Jag kollade på en video igår där de klättrade upp 360 meter och sen körde drönaren där uppe. Då var det två grejer som var helt sjuka. Så att det, nu ska jag klara att köra upp 70 meter och hålla på cirkulera lite och grejer. Men så att men jag återkommer när den är där. Så häng med. Äntligen. Så tog jag med mod och körde upp den. Ja, riktigt härligt. Vädret såg ut så att det kunde bli dåligt, men det höll sig. Så att härifrån och upp så blev det en riktigt fin vy som jag kommer att visa snart. Men det var skönt. Det var skönt att det funkade. Så att men nu går vi och tar lunch. Och så får det bli en liten film av det här. Värmeverkets skorsten. Run.